All right, jag måste jobba här. Vinner där på sidan! Han! Hur fan ser jag ut i frågan? Och hur fan låter jag? Yo allihopa, välkomna till en ny video, jävligt kul att vara här. Hoppas ni mår fett bra. Med mig, alltså jag vet inte riktigt, jag tror inte jag behöver förklara så mycket. Min röst är inte on top. Jag är inte sjuk, eller jag är inte frisk men jag är sjuk. Jag blev sjuk igen, det är tredje gången nu på en månad. Det är helt sjukt. Mitt immunförsvar är verkligen sämst. Det är helt otroligt, alltså jag vet att man kan ha dåligt immunförsvar. Man kan bli sjuk rätt ofta. Men jag tror ingen slår nog mitt. Det är helt sjukt, alltså det är galet. Jag vaknade verkligen precis, det är därför mitt hår är fuck the system. Alltså jag ska inte, det är, alltså kolla att den lägger upp där, hur fan ser jag ut. I alla fall, välkommen till den video, kul att ha, hoppas ni mår fett bra ändå. Bortsett från mig, det är sommarlov. Vädret är väl lite sådär, men klockan är någonting vid ett, typ såhär kvart över ett. Jag vaknade för inte jättelänge sedan, jag har sovit väldigt länge eftersom jag är sjuk, jag försöker bli frisk liksom. Tjena. Joppe skrev till mig för ungefär en halvtimme sedan och bara, Sampe, kom över till mig så grillar vi. Alltså, fattar ni hur glad man blir i själen när man får sånt meddelande? Det är så jävla nice. Vi ska grilla hamburgare såklart. Så det blir frukost med, äter någon frukost. Så jag ska hem till Joppe och käka lite frukost. Vi ska grilla lite hamburgare. Sen får vi se vad dagen tar sig egentligen. Jag är sjuk så tyvärr ingen gym nu. Och det har inte blivit mycket gym alls nu på kanalen på senaste månaden. Och det har ju sina anledningar. Det är fredag när jag spelar den här videon. Den kommer upp nu på, vad blir det, måndag tror jag. Så det är därför det kanske, ja nu är jag lite friskare förmodligen. Jag ska till Skåne på måndag. I en vecka är jag borta i Skåne. Vi ska till Danmark, till Lysand och allt det där liksom. Så jag hoppas verkligen jag hinner bli frisk till den. Det är fredag liksom nu, så det är tre dagar typ. Eller vad fan, det blir två dagar, ingen aning. Så jag hoppas jag hinner bli frisk, jag vet inte. Det har blivit lite sämre idag än igår typ. Så jag vet fan, ja, det är inte bra. Så det är verkligen inte bra det. Skitsamma, jag ska sluta babbla och jag ska dra förbi Ica. För John har ingen ost, eller han har tre ostskivor hemma. Och det känner jag jävligt snål till lite burgare. Alltså burgare till mig och Joppe, tre ostskivor. Vi ska räcka till det. Alltså man bara, nej, aldrig i livet. Så jag tog med lite dressing och lite ska köpa ost. Så vi kan grilla riktigt så här King Kong burgare. Vi har bacon. Nu har vi bacon, ingen fläsk. Vi ses när vi har oss Joppe eller någonting. Ingen aning, tjena. All right, vem hos Joppe är. Nu ska vi se bara vart han är någonstans. Det var riktigt länge sedan vem hos Joppe. Så det är ju fan sjukt. All right, vem hos Joppe är. Och jag har fan aldrig filmat här va. Jag har aldrig vloggat härifrån. Men nu ska vi ha frukost. Frukost, jag står redo. Fast vi har ett problem. Vi har ett ganska stort problem. Eller det är typ inte så mycket problem egentligen. Det är lite problem. Okej, det är ganska. Eller jag tänkte på osten. Va? Jag tänkte på osten. Vadå osten? Jag köpte ju ost på Ica. Ja. Det problemet jag syftar på är ju att Weber är galler. Så vi kommer inte grilla på en Weber nu. Men jag tänker att vi sätter upp den bredvid så att vi har den att titta på liksom, åtminstone som lite visual. Och de som börjar liksom spinna i huvudet nu tror att det är en landman. Det är ingen landman. Landman är det värsta. Och den här grillen är väldigt dålig. Den kommer fan inte upp. Alltså den, om man ska grilla burgare måste det vara höga temperaturer. Och den här kommer inte upp i så högt som man vill. Men det funkar. Och det är gasol så det går snabbt liksom. Det är det som är chill när man ska göra frukost. Man får inte stå och kladda liksom så jävla länge. Frukost, klockan är två. Klockan är... Ja, det är frukost på dig och mig. Då har inte du ätit frukost? Va? Har du ätit frukost? Nej. Kvarg. Ja, jag har käkat typ fyra skedar kvar liksom. Joppa, det var tre skivor med ost. Och ingen dressing va? Nej. Så jag tog med mig det här, ska vi se. Dock, det är inte Ica-ost det, John. Jag har ju tre Ica-ostar. Du har tre Ica-ostar? Då är det ju bara att köra mix. Ja, du blir fan Eldorado. Men det var den, eller så här ett paket med typ så här fem skivor i. Som kostar typ 30 spänn. Det är fan bra, alltså. Nu får vi många, tänker jag. Nu kan vi bara maxa med det. Den här har jag aldrig testat, men det var några sub som gav den till mig på DreamHack. De var här, du älskar ost. Men det var några som Alpstig slängde det. Nej, jo, just det, du berättade ju. Ja, det är ju fett jävla obror. Men boys, jag tänker på det, tack så mycket. Här har vi köttet vi ska grilla. Och vi gör det till en varsin, antar jag. Exakt, vi kör varsin dubbelbröd typ, eller? Dubbel? Nej, vi kör bara ett stort kött, eller? Och så kan vi inte ha så mycket ost kanske. Nej, det blir mindre ost. Och så, eftersom det är så jävla, det kommer bli en fet jävla burgare liksom. Jag tänker att det är bättre att göra små. Ja, men vi har fyra små. Eller fyra mindre, ah. Ja. Okej, okay. Och det är 600 gram ungefär. Typ. Så det blir 300 var typ. 300 var. 250, ja men det blir asbra. Ja, tomat, sallad, allting, ja. Fan nice. Men vi syns när vi är på grillen då. Eller någonting, ingen aning. För, alltså det är nästan som att inte vi visar den här grillen helt ärligt, John. Jag vill inte visa den här grillen helt. Vi lägger inte så mycket fokus på grillen. Nu lägger vi liksom fokus på matlagningen. Och osten och grejer. Ja, ost, ja, verkligen. Ja. Men vänta, är det en Nordic Sea som ni ser? Ja, men backa bara här. Vänta, häng med. Okay. Här har vi hon.
Den här måste jag ha med Micke. Jag har varit med om Micke liksom, men det kanske är grej. Problemet är att det finns ingen galler. Jag vet inte att vi ställer upp. Men, här liksom. Bara för visuell effekt. Ja. Det är liksom jävligt fint att titta på. Alltså det, vi får lägga liksom all fokus här egentligen. Ja, verkligen. Men, nästan blurra ut den här. Exakt. Men det var som jag sa tidigare. Jag sa att det, nu är det matlagningen. Vi liksom ska göra riktigt nice burgare. Den här fixar det även om det inte blir liksom 100%igt. Men det kommer bli bra tror jag. Ja, det blir nog bra. Ja. Fan, alltså, hur fin den är alltså. Jättefin. Alltså bara kolla på den här texten. Jag vet. Uff. Är det lite ost jag ser emellan eller? Det är faktiskt nere en ost, ja. Mm. Helt korrekt. Är det ICA-ost? Absolut, vad annars? Vad annars? Och hur ser det ut här inne då? Det ser väldigt bra ut. Vi har köttet, vi har kanindrickan, brödet. Det är väldigt bra bröd, men det är lite till mosat. Men det får vi ta. Mm. Man ska ändå liksom mosa till det med händerna. Köttet, ost, ja det är gott om ost. Ja, verkligen. Alltså jag känner så här, ska vi en trippla någon burgare bara för jag det? Jag tycker typ det alltså. Bara för fucker. En trippel och så dressing och bara... Fy fan. Mm, det blir bra. Jag inte ståla med kalsen liksom känner jag. Verkligen. Man kan inte få för lite, för mycket, ja. Fint väder också ute, typ. Eller alltså, jag vet inte. Jo, men nu är det bra. Ja, nu. Till och från. Ja, till och från. Men jag är sjuk ändå, så jag kan inte bada eller någon så här kul ändå, så det är tråkigt. Minns när jag köpte fläsk i förra videon? Eller förra videon, eller vad? Istället för bacon. Fan, förlåt. Men nu har vi. Yes, Joppa har gjort rätt i alla fall. Jag har bacon. Mm. Den ska vi flytta på. Kommer bli jävligt bra det här. Fan, bacon, ICA-ost. Vi har lite tomater, vi har salt. Vi har... Det här är bra. Åh, där. Just det, de där lägger man ju då här uppe. Nej, för de ska inte. Fransyta. De ska bli liksom lite hårda i... Du lägger dem där sen, eller antar jag? Exakt. Verkligen. Och alltid med botten ner. Man vill, alltså, jag ser ofta att folk grillar ovansidan och undersidan. Inte bra. Det blir som en toast då. De ska vara mjuka här då, när du håller i dem. Och det är lätt att byta igenom. Det ska inte vara hårt och frasigt. Bara undersidan. Mm. Det som köttet ligger emot. Ja, det är en läxa till de som inte kan. Exakt, verkligen. Det är bara lite tips och tricks från Joppe. Nu är det dags att daska upp de här. På Webern tänkte jag säga, men ja, nästan. Vi har bacon klart här. Jävligt trevligt. Dask. Ja, det är dask. Men den här skivan, vad har den gjort för ont? Va? Vad har han gjort för ont? Nej, men jag tänker det är två dubbelburgare. Vi har redan 5 eller 6 skivor. Och då ska han bara ligga där? Va? Ska han bara ligga och mygla? Och jävlar, snyggt det. Där, ja. Det är inte samma ljudeffekt som Webern. Men det ger ju inte samma fräs liksom. Och det är det som är synd, va? Det är inte den här ultimata grillkänslan. Tycker det är tråkigt liksom, men det är ändå kul att grilla liksom och försöka börja det. Ja. Ja. Bra det blev. Ja. Väldigt fina. Det var faktiskt Sampe som vaktade dem. Ja. Ska tilläggas. Jag har vaktat bröd innan, men då har det inte gått så jävla bra. Jag vet inte om du var med. Var du med när jag brände bröd en gång? Jag tror inte det. Nej, ja, det vart för jävligt alltså. Det vart jävla liv alltså. Vet du vad du kan göra, Sampe? Nej. Du kan daska upp lite dressing på bröden. Det kan jag göra. Och lite kaninmat på det, eller? Verkligen. Då har vi där. Ja. Jävligt snyggt så är det innan. Nej, men kolla. Det ser ju fint ut liksom. Speciellt om man är åt det veganska hållet. Ja. Den läggningen. Det är det viktigaste eller? Det här är bland det viktigaste. Nu har vi fått fin yta på de här. Vi ska på de 3 ICA-osterna vi har först. Sjukt bra det här. Ja, det kan nog bli det. Och glöm inte att kolla på webben där i bakgrunden. Nej, verkligen. Släpp inte fokus från den. Men ja, jag gör inte det. Nej. Den är alltid där. Fan, det här ser bra ut, måste jag verkligen säga. Ja, men det kommer bli sjukt bra. Ja. Det kommer bli riktigt jävla bra. Fan, det kan vara bland de godaste frukosten jag äter, tror jag. Nej, jag har inte ätit det, men jag antar att det ser ju liksom jag nice. Borde alla käka. Någon skrev ju i senaste videon att... Alice, jag måste bara säga tack så jättemycket till alla kommentarer i senaste videon. Det var sjukt mycket... positiv feedback, jävligt kul. Man ska stänga locket när man liksom lagt på osten så den smälter. Och det vet jag om, det vet du också kanske. Verkligen. Och det gjorde vi nu. Det ligger 2 tomatskivor under min där. Där är min, va? Din är den där. I min, fick jag 2 tomat? Ja, du har 2 tomat. Men du tog också det, va? Nej. Nej. Okej, jävlar. Vill du ha den här, eller? Om inte du vill ha den så... Du får den. Jag får den, tack. Det är klart. Det är klart. Det här, mina vänner, det här är en frukost ni sent kommer glömma, eller vi i alla fall. Åh, fy fan Joppe, det här gjorde vi jävligt bra. Det här gjorde vi jävligt bra! Någonting vi har glömt i varje video, som är med, jag vet inte om du kollade min senaste video, men vi filmar aldrig när vi käkar. Nej, vi filmar inte när vi käkar, vi körde aldrig en Q&A. Nej, vi missade båda grejerna, vi kör det nu, okej? Okay? Jag är ledsen för att det inte blir det, men nu kör vi. Kolla, det bara rinner där på sidan! Den närmst dig där är din. Alltså ni kan skriva till oss när jag har en bättre frukost än det. Ja, det här, jag är extremt nöjd. Jag tror inte det går. Nej, och speciellt liksom när man ser att osten bara rinner. Alltså kolla, bacon, lite bubblor på kolla. Det där. Oh, den det är jävligt fint. Och jag, kolla.
Vänta, vänta, jag måste ta en bild på det där. Jag måste ta en bild på det där. Asså. Vilken bild. Ja, det där är helt sjukt. Oh my god. Ja, den här början. Alltså bara droppa fett och bara ost och bara. Åh, helvete. Satan. Mm. Oh ja. Ska vi öppna en restaurang eller? Börja ställa. Lätt. Och den här har du ju sålt som jag vet inte vad. Men då undrar jag så här, hur har du blivit bra på grilla? Alltså här, många måste ju undra liksom. Det kan inte bara komma från ingenstans liksom. Nej, men föddes du med det eller vad så här? Jag har nog delvis fött med det liksom. Sen är det ju så att övning ger färdighet. Och jag har grillat jävligt mycket. Och det blir min bra till slut liksom. Oh ja. Så det är liksom bara min passion. Lite gener. Det är lite gener. Lite genetics. Ja. Så du får tacka morsan och farsan alltså, antar jag. Ja. Är du på toppen nu eller finns det mer att hämta? Finns mer att ge. Ja, okej. Okay. Det är det som är liksom charmen, va? Att man kan aldrig bli perfekt på att grilla. Och du kan aldrig liksom vara riktigt bäst. Nej. Och det är det som man liksom ändå försöker sträva mot. Att den perfekta början, hur ser den ut? Mm. Hur smakar den? Mm. Hur får man till den? Mm. Jag fattar inte så här, folk som inte orkar en cheeseburger typ. Cheeseburger, det är fan ingen mat i. Nej, det är inte alltså, det. Köttet, vad fan är det? 20 gram är det. Det är en bra start på dagen. Klockan är 2:45. Ja, och vi söker frukost. Mm. Bättre sent än aldrig, eller vadå? Verkligen. En börjar om dagen är bra för magen. Ja. Tjena, nu har det gått typ så här, kanske en timme, även när början har lagt sig, eller? Ja, det var bara en. Det är ju bara en, ja, en dubbel. Vi brukar ändå kanske ta en eller två till sen eller? Ja, ja, oh ja, lätt. Men jag är på väg hem i alla fall, du ska gymma det. Jag jobbar på min comeback. Ja. Det är viktigt. Det är viktigt, du måste bli Big Ram igen. Ja, verkligen. Rutschpjärna. Ja. Så är det, jag ska hem, jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan gymma, jag är sjuk liksom. Så, alltså klockan är redan 4 och jag har liksom inte, eller vad är det, 4:30 till och med? Ja, den är 5 nu. Nej, halv fem och jag har typ fångat dagen för en timme sen. Ja, det är sjukt på den. Vi käkar frukost vid 3. Ja. Börjar liksom. Ja, det är lite. Om du är klar på gymmet, då är det fan, då är det kväll liksom. Ja. Då är dagen slut. Ja, det där är lite sorgligt egentligen. Men det är sommarlov, jag känner så här pallar liksom hålla på. All right, du är hemma och Kasper är. Greven, förlåt. Greven är här. Tjena, tjena. Åh, jävlar, här var det mörkt. Här var det mörkt, mitt rum. Här var det mörkt. Vad ska vi göra nu? Vi ska gambla. Vi ska gambla lite. Jag börjar köra, alltså fan. Du blir beroende. Jag har blivit såhär speltorsk. Jag blir en julle. Jag börjar köra typ såhär Unibet, typ såhär gambla lite online. Jag tycker det är skitkul. Såhär blackjack, såhär money wheel och typ såhär slots och grejer. Jag vet inte, alltså det är ingenting såhär man borde typ lägga alla sina pengar på egentligen. Men jag la inte in en jättestor summa, jag bara softade lite. Och sen vann jag fett mycket igår och i förrgår. Men nu idag, idag så förlorar jag allt. Ja, 0,10. Jag var på 3500 någonting igår. Så, igår kväll, i natt typ. Så, ja, jag torskade allt hos Joppe off-cam. Jag streamade väldigt mycket på Twitch. Det är typ såhär varje eller varannan dag. Jag körde igår, jag streamade där. Och det var fett många som tyckte det var kul. Jag körde 1:30 på natten. Och det var såhär 700 views och ting. Allt tyckte det var fett kul. Jag tänkte typ gå live med det igen. Så, om ni inte vet så streamar jag på Twitch. Gå in och följ min Twitch. Jag lämnar en länk i beskrivningen. Yo allihopa. Nu är det en ny dag, skulle man kunna säga. Nej, men i alla fall det är en helt ny dag. Och igår så var jag hemma hos Joppe och gjorde frukost och allting. Vad hände igår egentligen? Jag gjorde inte så mycket. Jag drog hem, jag, Kasper och Theo och Greven, aka mamma ska vi gamlade lite, jag vet inte, vi bara softade. Vi gjorde inte så mycket, jag kollade lite serier. Jag är sjuk, jag försöker bli frisk så jag kan inte göra så mycket. De drog iväg till stan sen och bla bla bla. Jag orkar inte hänga med, jag vill bara vila och försöka bli frisk. Jag känner mig mycket bättre idag faktiskt, det är sjukt jävla bra. Och sen på kvällen igår så livestreamade jag bara. Jag körde Fortnite och gamblade lite. Så här, du vet, jag bara softade egentligen, jag gjorde inte så mycket mer egentligen. Idag är det lördag. Klockan är 16:52. Och jag känner mig mycket bättre. Inte mycket, jo men jag känner mig fan bättre då. Helt ärligt, jag börjar bli frisk. Det börjar gå mot den ljusa sidan. Grejen är såhär, Twitch har ett fett stort event idag. Jag livestreamar på Twitch och bla bla. Twitch har ett ganska stort event idag och det är bara för de som är partners. Jag är partner och det är på i Stockholm. Och det håller på idag sedan klockan 10 i morse. Men jag orkar inte vara där hela dagen idag. Du vet, jag är sjuk, jag vill inte komma dit och smitta ner alla. Men jag sa, jag kanske ska komma förbi till middagen vid 19:00. Och den håller på, sen håller på med kvällen och bla bla bla. Det håller på ett tag till liksom. Och de bara absolut. Så jag tänkte dra till Twitch-festen, vad fan, jag tänkte så här på Twitch afterparty på DH. Jag tänkte typ så här rulla dit och käka middag vid 19:00. Och sen bara hälsa Saito och sådär. Det är massa andra streamers där och partners. Så det är fett kul. Och jag vet inte om jag får vlogga där. Men skitsamma, jag tar med mig kameran då och bara vloggar. Jag bara får se om de ser åt mig ingenting, ingen aning. I alla fall nu ska jag till stan och träffa Alpsig en stund innan. Och sen ska vi dra dit, eller han ska inte följa med dit. Men skitsamma, vi syns när vi är i stan. Så hej med. Fan, okej, nu är vi i stan. Och jag filmade nu massor innan. Men micken var inte på. Fan, Alpsig är. Jag är här. Hej. Ja, nu får vi ta om allting. Klockan, vad är klockan? Klockan är 6. Klockan är 6.
om en timme exakt så börjar Twitch middagen där i stan. Cytrus är där och massa andra partners där. Jag tänker dra sig typ där 20 i 7 kanske. Så jag inte kommer för sent, för jag tror alla börjar käka så här prick vid 7. Men vi i stan, det är ganska fint väder ute, eller vad säger du? Det är så här lite mål. Ja, men det är så här härligt, solen skiner. Ser ni något mål? Kommentera. Ja. Alla bara kommenterade. Men, och det var ett mål, men Samuel klippte inte bort det. Man bara, fan! Och grejen var att jag sa i videon, jag var oh fuck, det var ett mål, men det klippte Samuel bort. Men inte målet. Ja, det är lite onajs. Men vi har ett mål där som ni kan se. Så ni kan kommentera i videon om ni ser det här målet. Fast det tror jag ingen ser alls, så tjena. Men vi går och visar den här väggen, den är nice. Ja, den är chill. Det finns en vägg här borta, den är fett nice. Alltså jag lade upp en bild på Instagram från den här väggen. Den är, vad fan, den är fotovänlig. Den är ball. Den är ball. Problemet var att jag var där och skulle fota typ så här 9:30 en onsdag förmiddag. Och det var inte Kotte som gick förbi. Så jag stod där typ en halvtimme och väntade. Och två personer gick förbi. Du ville att folk skulle gå förbi? Ja, men det måste ju vara något i bilden. Ja, okej. Det är inte bara, det är en liten människa där nere. Men jag kunde varit där och smält upp en dubbelbicka. Ja, men du är ju med för mycket på min IG. Ja, okej. Fuck, it's some cool wall. Oh, yeah. Jag undrar starkt hur de har gjort det här. Men jag tror de har typ så här klättrat. Nej, de har ju haft så här stegar. Jag tror att de har haft en jetpack från Fortnite som inte finns längre. Nej, det var därför de var patchad. Va? Det var därför de var patchad. Ja, det var det. Fan. Varför tog de bort den? För att de flög upp här och gjorde den här målningen. Ja, okej. Ja, det ser lite fuskigt ut egentligen. Nu ska jag berätta en fun fact allihopa här. Jag har bara ätit frukost idag. Dock var det en ganska bra frukost. Men det var klockan 2 idag på dagen. Väldigt sent. Jag sover fett länge. Speciellt när jag är sjuk också. Så den här middagen på Twitch, jag kommer äta som en hilding vilding där. Så jag kommer... Alltså det är, förlåt allihopa som är där, alltså ni andra partners, men jag kommer ta era mat. För jag kommer käka som en konung. Har du käkat? Jag åt, eller drack en Nocco och åt lite så här typ åt lite charcuterier. Och sen drack jag en Naked Juice Bar smoothie typ, så jag inte ätit något heller. Okej, du är lite så här tom i magen också. Yeah. All right, jag ska rulla in här nu på Hotel 6. Så det där själva Twitch-grejen är, fan du undrar. Så nu får jag säga då till dig. Ja. Hejdå. Lika ont varje gång. Nice ju, här är King. Då sitter vi här inne då och vi träffar lite Kings här. Tjena. Han heter till och med Kingen på allting. Det där är så nice. Men vi har lite Abbe också. Abbe. Så jag har tur att hitta ett bord här, för det är... Ja. Alla här inne streamar. Alla har partner. Ja. Jo, man tror inte det. Men vissa jobbar väl bara på Twitch också. Tack. Fick lite merch här, nice. Och en ryggsäck, King Kong. Så alla här inne är streamers helt enkelt, så... Ja. Tack, tack. Pepsi Max, jag bad dem kolla, vad fan är det här? Det är väl typ så det ser ut där inne. Ni har suttit hela dagen va? Sen klockan 10. Och lyssna på Boys Blood på scenen. Okej, ärligt. Har det varit lökigt eller har det varit nice? Det har varit... Ja, alltså man blir trött. Trött har man blivit. Men jag har blivit somnade. Så jag gjorde rätt att jag drog hit nu liksom. Ja, det är nu allting börjar. Nu kommer alkoholen. Nu kommer alkoholen, nu kommer köket här. Menyn och bara... Bam. Ja, jag gjorde rätt alltså. Du kan inte filma här va? Jag filmar! Wow. Kan du filma här eller? Scenen är bra eller? Det är bra, det är bra. Vad kul att se dig. Samma. Vad händer? Krökar du? Ja. Gör det. Fan, ja. Oj, 18 plus. Nu blev det 18 plus. Oh shit. All right, nu är vi ute från Twitch-middagen här. Eller middag. Ja, alltså du har varit här idag. Jag har varit här idag. Ja. Och käkat och bara lyssnat och grejer. Alltså det är typ 12 timmar. Ja, det, typ 12 timmar. Ja, det var klockan 10 i morse. Så att, fy fan, klockan är 9 typ nu, 8:30. Men alla skulle upp på taket heter det typ, eller etage, vet fan, det är 21-årsgräns där. Jag drar hem, jag pallar liksom inte, alla är super och grejer, så jag har inte druckit ett skit, så jag nykter och drar hem softar. Jag ska vidare och supa, jag ska inte dit, jag ska vidare och supa. Okej, okay. Ja men det är bra. Jag, men vi rör oss mot TC typ, det vill jag, men har varit en lyckad dag annars, kul. Ja, det har varit kul, men det har varit mycket så här, sitta och bara... Har du lärt dig mycket liksom då? Man har lärt sig en del, absolut, men det har varit ganska tröttsamt. Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, jag fattar. Det har varit, alltså, suttit typ där halvsovit, lyssnat, klappat händerna, typ, käkat, druckit. Jag hörde att Abbe somnade. Abbe somnade en gång där. Under, det var någon snubbe som, jag tror han heter Rami eller något sånt där. Han hade en presentation, och det var, alltså, det var, snubben var inte bäst på att presentera saker. Okay. Han var inte en pratare, förstår du vad jag menar? Ja. Så att det var lite halvsegt. Och då somnade Abbe. Men vad fan ska man göra liksom? Nej, vad ska man göra? Alltså. Jag tror jag också hade gjort det. Nu ska jag hem nu på plattan här. Jag ska hem. Min polare Adam Abdi ska hämta upp mig.
Och sen skjutsade han mig, för han typ ska hem till oss. Och han ringde Theo och bara, kan jag komma hem till er? Theo bara, nej, kom inte hit. Jag vet inte varför han sa så, men Adam bara ringde mig och frågade om adressen hem till mig. Så nu kommer jag och Adam hem ändå. Får se vad Tera säger då. 15K! Jag vet inte hur många som minns det där, men om ni har kollat länge på kanalen, om ni är riktigt så här trogna för ett länge, då vet ni vem Abdi är. Vad händer kingen? Vad händer kingen? Det är bra. Nu får du skjuts hem. Nu får jag skjuts hem. Adam kommer här med sin kära. Eller är det din? Det är inte min. Det är inte han. Okej, nice. Vad sa Theo? Får vi komma hem? Han ligger och sover. Vi väcker honom. Ja, okej, han ligger. Han ringde mig nu precis. Med klicka. Han vet inte att vi kommer, va? Nej. Nice. Då åker vi hem och skrämmer Theo. Det blir skitkul. All right, då är vi hemma. Och Theo vet inte att Adam är här. Så nu jävlar går vi in och... Hej! Vi är redan hemma. Hej! Åh nej, Andy! Är det bil eller? Kolla ut. Det är en clownbil där. Hör du inte att vi kom? Nej, vadå? Har du köpt en bil? Har du köpt en bil? Den har 50 hästar. Wow, right, så var jag inne i mitt rum. Jag är hemma nu. Ja, det var jag innan också. Men nu är det på riktigt liksom. Det har gått typ sen, typ 2 timmar kanske sen. Theo och Adam, de drog iväg. Så ja, vet fan, jag är hemma nu. Nej, men det känns typ fett clean där. Ska vi se. B-roll. Walk through the fire, the sound of a lion. I found my way back in the end. Baby, I've fallen for you and the way you make me feel. Don't need to pretend that I'm somebody else. With you I can't be myself. That sure is something else. Can we stay for a while until I find myself? Så där ser det ut i alla fall. Men ni vet att klockan är 23.01, så det blir precis 11 och på min kass. Ja, tjing tjong, pling pong, pling pong, tog precis en dusch, då blir håret faktiskt system. Nej, men jag tänkte typ gå live på Twitch nu, jag streamar typ varje dag nu när sommarlov, det är skitnice. Jag vet inte, jag hämtar lite käk här, bam, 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 lite juice. King Kong, gott som fan. Jag vet inte, jag åt ju på Twitch-festen precis, jag vet, men, eller precis, det var typ 3-4 timmar sedan nu. Men, eller, ja, jag vet fan, jag blev fett hungrig, jag blev fett hungrig nu, jag blir hungrig hela tiden. Så det är mitt nattkäk, nej inte nattkäk riktigt, ni som vet, ja, ni vet. Så jag tänkte gå live på Twitch och spela lite Fortnite. Tror jag blir Fortnite, kanske lite CS också, ingen aning. Om ni vill se mig, alltså gibba. För jag får frågan fett ofta bara, som du gamer på min kanal, på din kanal, på min. Som du gamer på din kanal längre. Och jag vet, men det är så att jag tycker det är skitkul att gibba. Jag gibbar som fan fortfarande, det tror inte att jag inte gör det. Och men det är så här, det känns som att det typ inte passar in på kanal längre riktigt. Ibland kommer det upp gaming-videos, det kanske ni har sett. Men folk vill hellre se vlogging. Och då lägger jag upp det hellre. Speciellt när jag tycker det är mycket, mycket roligare att redigera en vlogg. Jag tycker det är mycket roligare att filma vlogg. Men jag tycker gaming är fett kul. Jag tycker gaming är mycket roligare att livestreama. Så alltså, vill ni se mig gibba, gama, gå in på min Twitch. Följ min Twitch. Twitch.tv/sambetro. Jag streamar där typ varannan dag eller varje dag. Och det är till och från, det är till och från där. Men som sagt, in och följ där med på Twitch. Ladda ner appen på mobilen så får ni en notis. Bara bam, nu går Samuel live på Twitch. Så det kan fett bra. Eller så har ni på Snapchat bara, så kommer jag lägga upp där bara nu är live. Jag tänkte käka det nu, bam, bam, bam. Och sen så gå live på Twitch. Och ha det jävligt trevligt kväll. Det är lördag, folk super, folk ute. Jag är hemma, jag softar. Nej, jag tycker det är skönt. Det är de pastasallad som min mors gjorde igår tror jag. Och det är kyckling, det är lite grönsaker och så lägger jag på någon så här skitgod så här sås på det här. Oh ja, det är så jävla gott, det är så jävla gott. Jag minns att Ben alltid sa bara, när Samuel fyller 18 då kommer han gå ut hela tiden. Han kommer vara ute, han kommer supa, hans gains kommer försvinna. De har försvunnit lite nu helt ärligt, jag har gymmat 3 gånger senaste månaden, 3 eller 4 gånger. Jag har varit sjuk och jag känner så här. Jag minns förut när jag typ så här började gymma, du vet, så här, jag fick ångest när jag hade gymmat på 3 dagar när jag var sjuk. Och jag känner nu att jag typ släppte, jag känner så här, jag kan inte göra så mycket. Är man sjuk, då är man sjuk. Då ska du inte gå till gymmet. Så det är lite det jag känner egentligen. Så jag kan inte göra så mycket åt det. Men så fort jag blir frisk, då ska jag bam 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 kötta och se till att inte bli sjuk. För jag blir sjuk fett ofta, jag har fett dåligt immunförsvar. Folk säger att jag borde kolla upp det där. Och jag har faktiskt kollat upp det för flera år sedan. Och mitt immunförsvar ligger under medelvärde, alltså medel liksom. Vad fan som skriver på Snap? Mitt immunförsvar ligger liksom under själva liksom medel. Men de sa att man typ inte ska få något så här speciellt för det, alltså sådana mediciner. Ingen aning. Så jag fick ingenting för det. Typ egentligen. Men jag borde kolla upp det nu igen, för det har säkert blivit sämre. Jag vet inte, men det är någonting som är
dåligt, alltså hos mig, alltså jag vet inte. Men det tänkte säga, Ben, du sa att jag skulle gå ut och kröka varje helg när jag fyllde 18. Det där stämmer inte alls, det är sällan jag är ute. Och när jag väl är ute så är jag alltid nykter. Jag diggar mer hemma kvällar och bara softa hemma. Jag vill streama, kanske göra annat. Inte supa varje helg, verkligen inte. Folk som super fredag lördag, folk som super onsdag fredag lördag, hur orkar ni mer? Kan ni skriva till mig nu, pallar det? För det vore jävligt kul att veta. Det är inte riktigt min lifestyle, jag gillar mer att träna. Jag gillar liksom ta vara liksom på min kropp, min hälsa. Jag tycker det är mycket soft, mycket mer softare, mycket bättre, jag mår mycket bättre utav det. Jag kan festa någon gång ibland, kanske typ en, två gånger i månaden. Och jag vet fan, det är sällan jag dricker alkohol faktiskt, väldigt sällan. Det förstör väldigt mycket mer, alltså, än vad man tror när det gäller träningen och kroppen generellt. Det är sjukt. Och jag förstår ju om du liksom, du är 18, 19, 20, du vet, man är ju den här feståldern liksom. Man vill ju ut och kröka, kompisarna gör det säkert och så vidare. Ja, mina polare, alltså inte alla, men alltså många går ju ut liksom typ varje helg. Men jag är inte den. Självklart jag följer med dem lite då och då och så vidare. Men som sagt, ja, jag föredrar så här hemma kvällar så ofta. Jag tycker det är fett kul. Man behöver inte bara vara hemma heller, man kan göra annat också. Men det betyder inte att man är liksom ute på klubben och sånt där, eller om bar var det. Fett random att jag snackar om det egentligen, men det kanske är några som är intresserade och behöver veta eller vill veta, för det jag får ändå frågan lite då och då, så fan vi tar upp det i den här vloggen. Om ni vill så kan ni gärna typ så ställa en fråga i kommentarsfältet, så kan vi typ så här ha typ så här 3-4 frågor jag svarar på i varje vlogg i slutet av videon. Det skulle kanske kunna vara nice. Jag vet inte, om ni är sugna på det så kan ni ju skriva någonting. Kanske jag tar upp någon fråga. Men annars har jag inte så mycket mer att tillägga. Jag vet inte om vloggen varit kort eller lång, ingen aning. Jag filmade det där allt möjligt nu från igår och från idag. Och jag lägger upp det bam i vloggen. När ni ser den här videon så är jag i Skåne. Jag är där en vecka, måndag till måndag. Jag åker den andra. Så ni kan gärna kommentera det också. Grejer man kan göra i Skåne som är så här nice på sommaren. Kommentera, jag behöver tips och tricks. Jag vet inte mycket man kan göra alls. Så nu är det mycket ni ska skriva. Men om ni orkar, om ni vill så kan ni skriva det. Det är ingenting ni behöver, men det vore fett nice. Men annars får ni vara fett bra. Vi hörs och syns i nästa video. Så peace out, peace out.